Hallå på er allesammans, hjärtligt välkomna ska just nu vara till en helt ny underbar skön video. Som ni ser, värmen här är CP-störd. Just nu är jag på väg ner till stranden. Linnea är på jobbet, hon börjar sin första arbetsdag idag. Vi håller på att leta efter ett nytt boende, behöver bättre internet och närmare till hennes jobb. Sen vill man bo närmare stranden också. Men i alla fall vi kommer till det. Jävlar, vad är det här för bil? Skön färg på den. Jag tänkte att jag skulle gå ner och lägga mig på playan lite. Jag vet att jag är solbränd. Eller solbränd är inte, jag är röd. Jag är riktigt grisröd. Jag var lite halvkaxig igår och skulle ligga och tro att jag var odödlig då. Då brände sönder mig direkt istället. Det är fruktansvärt varmt ute också. Kolla här. Riktigt nice. Det där Paris-Europe vi var sugen på. Här nere är det riktigt gott att gå också. Här snackar vi högkaliber. Jävlar vad fint. Kolla. Så ner och lägga sig lite på stranden och njuta lite så får ni följa med på den här resan. Jag måste hämta något att äta också. Det var tur att man tog med sig en flaska vatten. För nu är det riktigt jävla varmt. Det ska bli fruktansvärt skönt att se hur varmt det är i havet. Jag höjde någon jävla solstol här. Funkar. Alltså det är fruktansvärt mycket folk. Jag kan säga så här, det är så jävla varmt också. Det måste vara över 30 grader redan. Och sen lite kisermusik då, man dansar omkring som någon liten jävla skollad råtta. Nu ska jag lägga mig och sola lite. Jag beställde precis en caesarsallad, en stor vatten och en Pepsi Max. Så det kommer bli riktigt nice. Woohoo! Bra att jag har 50% av maten runt munnen. Jag beställde en caesar. Jag vet inte om det här var caesar, men det var kyckling, caesarsås och bara salladblad. Men det var jävligt gott. Du vet att det blåser knappt. Det är så fruktansvärt varmt. Och sen flyger runt massa jävla skator och skit. Det enda som är positivt man ligger här är att man aldrig har tråkigt. För det går förbi folk hela tiden som man kan slå ett getöga på. Man ser om det är dollarmiljonärer, om det är skatteflyktingar eller om det är råttor som en annan. Han är i Rapeket till exempel. Han försöker fota den där fiskmåsen på grund av att han tyckte att fiskmåsen hade så jävla bra arsle. Nej, men hoppas ni uppskattar vloggarna. När man är utomlands och håller på att leva så här, då är det mycket, mycket roligare att vlogga än att sitta och vlogga när man är hemma. För det suger ju. Men i eftermiddag sen ska jag leta upp ett gym. För vi håller på att byta boende som sagt. Så det kommer bli jättebra. Så när vi får reda på någonting så får ni reda på någonting. Men jag vet inte om vi kan visa upp lägenheten för de är lite känsliga. När man jobbar med sociala medier så blir det sån jävla spridning på när man bor i en lägenhet och så här. Och folk hör av sig och sånt. Du vet att folk jagar ju mig med häcksax för fan. Jag skulle behöva skottväst på ryggen snart. Men efter det här ska jag ta med dopp. Nu kommer för fan Tommy Chago. Han är helt sjukt Tommy Chago. Först trodde jag var Tommy Körberg, sen så kom jag på att han var hemma och vad heter det, hängde tvätt med Patrik Körberg, så det rimmar inte så jävla bra. Ja, hålla. Åh helvete vad varmt det. Så, nu har jag legat och solat i 2,5 timmar. Så här ser det ut. Det här Paris-huvudet ser jävligt trevligt ut. Det är typ som en sån här hotspot, det ser fullt med folk. Det jag ska göra nu är så att gå och köpa en laddkabel till telefonjäveln någonstans. Jag har med mig en sån här adapter då. Jag har den här gamla, eller den nya sladden har jag, men jag behöver, vad heter det, till den gamla. Så jag kan koppla in den i adaptern så jag kan ladda luren lite, för det dricks ju som fan när man ligger i solstolen. Så nu ska jag gå strandpromenaden här och leta efter en liten elektronikbutik och sen sätta mig och äta också. Svinhungrig, det är bara kurrar nu. Hejo, nu kommer man till nästa jävla problem då, det är hitta någonstans att äta. Alltså du vet, det är ett harem med matställen. Kolla. Så nu måste man hitta något. Jag är fan sugen på pasta eller någonting. Det känns så jävla, alltså allvarligt talat, du vet, jag är så jävla social. Man känner sig så jävla lonely wolf. Jag är den enda jäveln som går här, pratar med mig själv, filmar mig själv när jag brukar vara den mest sociala snubben som existerar på den här jorden. Men vad fan ska man göra då? Oh jävla, kolla Man in Black-grejer. Kommer du ihåg de första filmerna med Will Smith? Han var hjälte då. Nej men vad fan, jag brukar alltid umgås med folk och nu är Linnea på jobbet och jag känner ingen som är här nere. Ja, Daniel då, han är inte här. Jag vet inte vart han är. Så det känns lite konstigt. Men vad fan, man måste göra content. Här håller de på att ta lite snygga bilder på varandra. Vet du. Det kommer bli riktigt jävla bra. Men en Starbucks vill man inte ha. För det är ju för tjejer och tante. Nej, får hitta någonstans. Någon jävla pasta, pizza. Hade ju varit gött med ett jävla stort revbensspjäll. Men här är riktigt nice. Alltså försöka göra så mycket bra vloggcontent som möjligt och stå och snacka lite mer. Men det finns jävligt mycket vi ska prata om. Det kommer komma en video med mig och Linnea också. Det blir väl som vanligt ett jävla... Oh, Cheesecake Factory. Det är deras spik vart jag ska äta. Här, Cheesecake Factory, 110%. Det är inte ens något att diskutera. Det är så jävla god mat här. Jag har varit på Cheesecake Factory. Jag tog fläskfilé med brunt ris. Sen fick man lite bröd till en stor dricka.
gött med folk, riktigt fet utsikt. Daniel skrev, jag kanske ska träffa honom ikväll, snacka lite. Det är ju så jävla mycket som har hänt hemma i Sverige. Förhoppningsvis, jag hoppas på mycket missförstånd och skit, men man vet ju aldrig. Det kan nog vara bra att han och jag pratar lite, som sagt. Jag har aldrig haft några problem med honom. Och han har inte varit inblandad i allting som har hänt hemma heller. Men jag tror det kan vara skönt att vädra ut lite med honom. Men som sagt, Linnea slutar vid 8 och sen så ska vi eventuellt flytta in i våra nya lägenhet, så vi får se hur luckan blir. Men i alla fall, jag tror det kommer bli bra. Nu ska det bli jävligt gött att äta och sen måste jag springa och hämta, eller springa och jaga en, vad heter det? En USB-kabel eller en sån här jävla, fan heter den? Eller vad heter den här laddningsbank? Powerbank? Jag har aldrig använt en sån. Skitjobbigt att gå runt med, som att gå runt med en stor jävla sten i fickan. Men då ska jag käka, hålla. Sådär ja, då kom käket in. Helvete vad gott det här såg ut då. Kul att det dök upp en stor jävla fluga mitt i allt. Jag måste ragga ett gym också. Åh nej, nu kommer 5 stycken riktigt kriminella killar. De här har bärt skottväst oftare för fan än vad militärligan har gjort. Ja, inte de där två alltså. Men någon som sitter, de som går in här. Inte de där två. Jävla vita tänderna. Bättre än Pontus Rasmusson. Nu är det dags att hugga in här. Men det kommer bli en till coke, för den här är snart slut. Nej, kom hit med din jävla Grimbold. Grimbold, du ska vara här. Det tar med fan helt sinnessjukt. Jag hittade en hel butik med Essentials. Jag hittade en hel butik med Travis Scott-skor. Alltså det vill säga, de var jävligt svåra att få tag på. Jag hittade en fejkad Balmain-butik. Jävla massa palmer. Ja. Men jag hittade en jävla powerbank. Så jag kan ladda min fucking telefon. Det verkar vara helt jävla omöjligt. Och alla står och tittar på mig. Jag står och snackar som en fågelholk. Här är Tivoli. Här måste det kunna finnas adapter. Det är någon här som måste jobba och som har en adapter. Eller en powerbank. Det sjuka är att jag har ju en vanlig kabel, eller den nya kabeln. Jag kan inte ladda telefon. Och jag har 3%. Man kan säga att dör telefon, då ligger jag riktigt jävla illa till. Då vet jag inte ens vart jag ska. Och då är det bara att kasta in handduken helt. Då är det bara ge upp. För nu kommer ett par grabbar på moppen som ska leverera. Det skapar ett fina här. Och vad hittar man här då? Det är det här jag säger. Man hittar allting. Super powerbank. Jag är räddad. Nu ska jag ha någonting så jag kan ladda telefonen. Jag måste säga att det är någon såhär, hello, I need a battery pack. Då kan man säga såhär, fan, dra åt helvete. Det slutar med att jag köper den här Fire HD för kids. Den här ska jag köpa tills när Chloe kommer ner. Ja, här ska jag, nu ska han lura mig på något också. Det kommer ju sluta med att han och jag kommer börja slåss. Så jag tror att skicka ut en skalle på honom. Någon jävla ordning får det vara. Jag tänkte säga det, vilken jävla hjälte han var. Nej, jag försökte blåsa mig. Jag fick tag på en sån här, kolla. Powerbanken är där. Den var till och med sån här magnetic. Så att den sitter fast bakom. Och du vet, han visade mig en sån jävla powerbank först. Och jag tänkte såhär, nu jävlar, lite salladsblad, nu kommer han börja yla. Och jag vet ju, vart du så jävla sugen på att köpa den där. Och sen skulle han ha 280 dirham. Det är för fan 1000 spänn för en jävla powerbank. Jag sa det till en glömde. Jag bara, har något vettigt, något annat vettigt? Och han bara, det billigaste jag har, 450, så jag fick ju ta den. Men i alla fall, bättre det än att springa omkring utan någon telefon här nere då, som en jävla yr höna som inte ens vet vad man ska. För saken är såhär, du måste ju kunna boka Uber och massa annat. Jävlar. Du, can I get a ride? Nej, han blåser förbi som det vore sista dagen för honom. Nu är man skapligt trött, jag har legat i solen, jag är precis bränd. Magen verkar, jag är jagad av folk på cyklar. Frågan om man ska in på apoteket här. Köpa 3 kilo. Man går inte in på det där apoteket. Det var bara tjejer där, tänker för att man ska gå in och handla någonting som inte är speciellt bra. Man bara, skulle man kunna få handla något här? Hon bara, varför i helvete luktar det svavelsyra i munnen? Ja, hade jag vetat det så hade jag ju absolut inte gjort det. Ja, så där har vi anlänt. Och jag har ju bokat genom Airbnb i sista minuten då. För att stå här i någon jävla lobby här nere på marinen. Nej, vi kände att det boendet som vi bodde på liksom inte matchade våra kriterier. Dels så behövde jag bra internet för att kunna streama. Och sen så var det jävligt långt ifrån Linneas jobb. Så att nu kommer vi extra knäcka här bakom lite. Sådär! Har vi kommit in. Här har vi ett litet gött kök. Och Linnea på toan. Och sen har man ett litet gött krypin här. Sen har vi säng. Sen har vi spegel. Sen har vi jättefin tv. Och sen här ute. Alltså du vet att det här placet är så jävla nice. Kolla. Sen har man en egen lagun med en jättefin swimmingpool här. Och sen har man eget gym och sånt. Så att det här ligger nere vid vattnet. Så det är jävligt nice. Så här ska vi bo och här ska vi stanna. Men nu är det dags att börja packa upp lite. Hallå på er allesammans igen. Nu har vi kommit... Vad tycker du om min streamingstation? Jag måste köpa ett större bord i alla fall. Men det får duga så länge. Vi har varit på affären eller på The Grocery här borta. Vad tyckte du om den affären? Det var faktiskt ganska mycket roligt på. Ja. Eller hur? Ja, massa gott.
Ja, massa gott. Vi har köpt ägg, vi har köpt Kellogg's och jordgubbar och ost. Och vi har köpt massor, jag kan säga så här, det är svindyrt med. Allt det vi handlar nu gick typ på så här 700 svenska. Vad är det där? Greenpeace? Här kan vi kolla på... Hot, nej, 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 du vet ju hur magen blir. Oj, är det massa testar? Vi ska testa de här funbites. Men jag vet vad jag köpte? Grillad kyckling köpte jag. Var är grillad? Vart är han? Han är här. Åh, vart är han? Här, här. Grillad kyckling, det ska vi äta. Mm. Var det fin? Jag har världens finaste flickvän som jag är jättestolt över. Oj! Lunching bag, det blir bra va? Ja, klockan, om ni undrar varför vi ser trötta och sletna ut, så är klockan så mycket som 21 här nere. Det är där som är lite skillnad på arbetstiden här, va? Nej. Åh, de där va? De där är fina. En skitvecka. Ja, ska de till jobbet imorgon? Den ena. Den ena? Ja, just det, här är toaletten också, ifall ni inte hade sett det. Så här ser det ut. Ja, jättefint. Så här ska vi gå. Men nu ska vi, vad heter det, rensa lite kyckling. Vad har vi handlat med? Nudlar. Jag ska bara ta. Ja, mackor, smör. Det här är något jävla smör. Proteinvatten blåser vi på. Och lite sånt här. Så nu blir det käka. Och sen blir det faktiskt lägga sig. Alltså, ni har ju köpt massa jävla godisbitar. Okej. Och nu luktar det gott. Den här luktar gott. Och den luktar jättemycket gott. Okej, jag tar den först. Du tar den först. Nej, du. Så jag tar den först, okej. Det är marshmallow. Ja, den var god. Åh, den är rosa. Mm, rosa. Och den var god. Mm. Inte att du vill den. Inte så det är många. Du testar två. Jag testar två. Men här var god. Mm. Det är olika smaker. Ja, fan. Jag får ta upp. Oj! Mm. De här var jättespice, eller de var lite... Ja, de här var lite starka, de där vågade jag knappt äta. Då försvinner hela magen. Nej. Men, nu ska vi rensa kycklingen och sen ska vi kolla på en film. Och sen ska vi gå och lägga oss. Men, tusen tack för att ni kollade på den här bloggen. Vi ses först i nästa video. Hej! Oh, oh.